Här sitter jag. Jag väntar. När den långa visaren står precis rakt upp, då ska mamma och jag gå på födelsedagskalas hos Frej. Vi har kammat håret och gjort ett grattiskort. Skrev med guldpenna på. Vi har köpt present också. Ett rött litet slott. Alltså ett leksaksslott. Precis ett sånt som jag har. Fast mitt är grönt. Grönt, fult och tråkigt. Som jag har tröttnat på. Jag hade mycket hellre haft det röda. Frej kan få det gröna slottet istället, säger jag. Så kan jag ha kvar det röda och leka med. Men det tycker inte mamma. Nej, du valde det röda till Frej. Ja, men det var ju innan jag tröttnade på mitt gröna. Åh, vad jag vill ha det röda slottet själv. Jag borde ha valt den där blänkiga pennvässaren till Frej istället. Eller kattpusslet. Men det är för sent. Och nu ska vi gå. Först säger vi grattis och sjunger Ja må du leva. Sen är det saft och tårta och lite olika kex. Efteråt är det paketöppning. Hoppas det är ett slott, säger Frej och tar mitt paket. Frej sliter i pappret. Han glömmer att titta på det fina kortet som mamma och jag har gjort. Nu stirrar han på slottet. Åh nej, tjuter han. Jag vill ha det gröna. Sen kastar han sig över nästa paket. Jag går ut i köket. Tänk att jag har det gröna. Och att Frej vill ha något som jag redan har. Nu känns det lite bättre. Jag tar med tårta. Snart fyller jag 4 år. Då ska jag bjuda Frej på mitt kalas. Vi gör ett hav, min stora syster och jag. I den leriga marken bakom fläderbuskarna gräver vi med våra spadar. Regnvattnet ska fylla vår grop, säger hon. Då lossnar jord och stenar från kanterna. Då växer den ännu mer. Den blir större och större. Men det tar lång tid innan den blir till ett riktigt hav. Kanske 1000 år. När den har blivit så stor, då seglar vi med våra båtar, säger jag. Det gör vi, säger hon. Och vi låter dagmaskarna vara kvar så det blir liv i vattnet. Maskarnas barnbarnsbarn blir sjöormar som sprutar skum på båtarna. Men de får vara snälla, säger jag. Min syster säger att maskarna ska slingra sig kring olyckliga sjömän. Dra dem ned i djupet. På havets botten vilar skeletten i vajande sjögräs. Hon lägger ned en bit mossa i gropen. Jag frågar om vi också kan drunkna. Men det kan vi inte. Hon gör en undervattensgrotta av stenar. Längst inne ska bläckfiskarna bo. Vårt hav blir stormigt och vilt, säger min syster. Det svämmar över alla städer.
Plattfiskar och gäddor simmar ut och in genom affärerna. Krabbor kryper ned i skorstenarna. Folket får bygga nya hus, säger jag. Ja, på bergstopparna. Nu är vi klara med grävandet. Det regnar mer och mer. Det strilar ned längs kanten. Vi ska gå in, men vi kommer tillbaka sen. Då ska vi salta i vattnet och röra runt med en pinne så att det blir vågor. När havet blir stort klarar det sig själv. Men vi får ta hand om det tills dess. Diddy och Gogo väntar på något gott. Jussi väntar också. Jag orkar inte vänta längre, säger Diddy. Kommer hon aldrig? Vem ska komma? Frågar Gogo. Fröken Gudrun ska ju komma med något gott, vet du väl? Jag tycker att Jussi står för nära, säger Gogo. Gå bort, Jussi! Jussi fattar ingenting. Han bara står kvar. Jag vet, säger Diddy. Vi knyter fast honom i trädet. Vi tar det här långa snöret. Kolla, Diddy. Pannkakor. Var kom de ifrån? Va? Har fröken Gudrun varit här? Nej, skriker Gogo. Jussi tog min pannkaka. Han fick inte ta den. Oj, säger Diddy. Snöret var för långt. Vi måste göra ett kortare snöre så att han inte når så långt. Håll i här, Gogo. Du måste hålla i hårt. Nu drar vi allt vad vi orkar. Dra nu, Gogo. Allt vad du orkar. Okej. Dra hårdare, Gogo. Jag gör ju det, säger Gogo. Diddy. Snöret gick av. Jag vet. Nu är det mycket kortare faktiskt, säger Diddy. Mitt med, säger Gogo. Ska vi knyta fast just i trädet nu då? Nej, jag ska göra ett hopprep av mitt snöre, säger Diddy. Det ska jag med, säger Gogo. Hur gör man? Det är lätt, säger Diddy. Man gör bara så här. Nu hoppar jag, säger Gogo. Va? Det ligger en ny pannkaka på min tallrik, Diddy. Var kom den ifrån? Det var kanske Jussi, säger Diddy. Jag vet. Han kanske ångrade att han tog din pannkaka. Nu har han lagt tillbaks den. Eller gjort en ny. Jussi, var det du som la tillbaks pannkakan? Frågar Gogo. Jussi fattar ingenting. Han bara står där. En natt vill Nalle vara stor och sova utan pojken. God natt, säger han. Så blir han lagd på en hylla. Men mitt i natten ropar han: hämta mig, pojken. Jag vill ligga i din säng. Ligg stilla, säger pojken. Men det vill inte Nalle. Han hoppar och gnäller. Varför är natten så svart? Vem har tagit alla färgerna? Vad är det för ljud? Det är en fluga. Det är vinden. Det är en bil som kör långt borta. Och så är det något annat. Det är pappa som sitter i köket och lyssnar på radio. Är du också hungrig? Säger han.
Det är en alle. Och då är pojken det med. De äter smörgås med korv och dricker mjölk. Nu går vi, säger pappa. Vart då? Undrar pojken. De går och tittar på natten. De ser på månen och stjärnorna. Och lyssnar på nattens ljud. Nalle tycker natten är vacker. Nu vill jag sova, säger han. Då vill pojken det också. Nalle lägger sig bredvid pappa. Pojken lägger sig bredvid Nalle så att han ska få sällskap. Sov nu, säger pappa. Då gör de det. De sover. Tills pappas väckarklocka ringer. Jag och min farfar gillar samma grejer. Vi gillar hallonbåtar och riktiga båtar. Vi gillar smör och ost och gurka och marmelad. Allt på samma gång, på samma macka. Fast jag doppar min macka i choklad. Han doppar sin i kaffe. Vi tycker att blått är den finaste färgen. Och att man ska vara snäll mot djur. Vi tror lite på utomjordingar också. Och lite på Gud. Farfar kan vika perfekta pappersflygplan. Det kan inte jag. Men det är jag som ritar på dem så att de blir snygga. Farfar bor högst upp i ett superhögt hus. När vi slänger ut våra flygplan genom fönstret seglar de i himlen som riktiga flygplan. Fast vackrare. För det är ju blommor och gubbar och fjärilar på våra. Under flygplanen ser man Farsta centrum. De som går där nere är mindre än mina Barbie-dockor. Farfar håller mig hårt i tröjan för att jag inte ska ramla ut genom fönstret. Så att du inte blir köttfärssås, så säger farfar. Köttfärssås? Ja, det lagar vi, tycker jag. Nej, jag orkar inte, svarar farfar. Vi åker ner och tar en varmkorv. Okej, säger jag, fast jag vill ha kebab. Jag får hålla i plånboken. Och jag får trycka på hissknappen. Rakt ner i botten. Farfars hiss åker 1000 meter på en sekund. Vilken tur att vi inte blev köttfärssås. Hallå korvgubben. Hallå kebabkillen. Här kommer vi. Det var en gång en gumma som skulle köpa hö. Hon fick så våta fötter, för ute var det tö. Hon gick till varuhuset. Där fick hon stå i kö.
Men sen sa expediten att här finns inget hö. Vit blev hennes gässa. Från himlen kom det snö. Hon träffade en gubbe som satt sig på en sjö vid ett hål på isen att mäta mitt spö. Säg mig, lilla gubbe, var kan jag köpa hö? Åh, inte vet jag det. Du får väl sätta frö. Då får vi vänta länge. Då hinner geten dö. Gumman grät en skvätt. Hur ska nu detta gå? Hon skaffade sig frön. Började att så. Med spade. Med kratta. Det blev ett fasligt så. Geten åt en gammal hatt. Och stod och tittade på. Gumman hämtade vatten att hälla ovanpå. Solen kom och lyste från en himmel som var blå. Geten åt en långkalsong, en vante eller två. Nu blev det dags att vänta. Men en dag ser man på. Då kommer du ur jorden ett mycket litet strå. Och snart så fanns det massor av hö att mumsa på. Nu vet vi det, att om man vill ha hö, så ska man så. Det kan man ju förstå. En liten bit av Sylvia syns alltid. Något sticker ut. En näsa. Eller lite hår. Sami letar vid buskarna. Hittar henne på en gång. Och sen när han gömmer sig bakom den där smala stolpen är det hon som hittar honom på en gång. Det är svårt att gömma sig bakom en hund som springer, men Sylvia gör det ändå. Och Sami hittar henne förstås. Jag gömmer mig i min tröja, ropar han sen. Och så gör han det. Sylvia har sett det där tricket förut. Och hon hittar honom mycket snabbt. Sen, när Sylvia ligger ner på marken och blundar så hårt att hon nästan blir osynlig, då snubblar Sami över henne, som vanligt. Nu går han och gömmer sig bakom den taniga lilla häcken vid cykelbanan. Han syns precis lagom mycket för att slippa ligga där för länge. Så gömmer sig Sylvia igen. Sami letar efter henne på ett vanligt ställe. Bredvid affären. Bakom en skylt. Där brukar hon stå. I alla fall ibland. Men där står hon inte. Han letar lite mera. Först var som helst och sen överallt. Han letar på marken, bakom småbröder, bakom sig själv. Under en bänk, inuti lådor. Men Sylvia är borta. Hon finns inte. Så här brukar det inte vara. Det är meningen att man ska hittas nästan på en gång. Det är fusk och inte synas alls. Han ropar så högt han kan. Sylvia! Ingen svarar. Jag går väl hem då, tänker han. Hemma hos Sami sitter Sylvia och äter ett päron. Jag blev hungrig, säger hon bara. Jaha. Sami tar också ett päron.
Han är sur i 3 minuter. Sen går det över. Nu är båda två hittade. Och allt kan fortsätta som vanligt på gården. Båda syns tydligt än så länge. Sylvia gömmer sig bakom den där busken. Sami springer iväg till stolpen och... allt är som det brukar vara. Blommorna och fjärilarna finns bara på sommaren. Då bor Pang och Skrutten i den stora stugan. Erki bor i den mellanstora stugan. Vem ska bo i den minsta stugan då? Pang slår upp tältet på gräset. Det är lagom stort. Kom så flyttar vi in, säger hon. Men Erki kör iväg med trampbilen. Vrom, vrom, vrom! Skrutten tuggar på en gammal vante. Ge hit, säger Pang. Och slänger vanten i buskarna. Vrom, vrom, vrom! Äntligen är Erki tillbaka. Har det kommit någon? Nej, säger Pang. Inte ännu. Skrutten kissar på de gula blommorna. Pang och Erki äter kex. Nej men, nu är det någon som trampar på stigen. Hon har saker med sig. Det är hon som ska flytta in i den lilla stugan. Tjingeling, säger hon och vinkar. Just då börjar det regna som attan. Pang och Erki springer över det blöta gräset. Men Skrutten hinner före. Tjingeling ställer in maten i kylskåpet. Hon hänger kläderna i garderob. Hon tänder en liten brasa. Pang tittar ut genom fönstret. Tältet är blött. Men det torkar i solen sen. Nej, nu går vi hem, säger hon. Erki parkerar trampbilen på gräset. Pang ställer tältet utanför dörren. Kom nu, Skrutten, så går vi in, ropar hon. Strunta i den äckliga vanten. Jag älskar Musse. Får jag gå ut med Musse, frågar jag. Det får jag alltid. Vi går iväg. Det går långsamt. Musse går i snigelfart. Han stannar vid stolpar och staket. Han nosar länge och tittar upp på mig ibland. Då brukar jag säga något. Jag kanske säger lilla gubben med en speciellt snäll röst. Han är gammal och tjock. Han vaggar när han går. Blir alltid glad när han får syn på mig. När han gapar ser man tänderna. Han är för snäll för att bitas. Och jag är snäll tillbaka. Och då blir han ännu snällare. Och sen blir jag lite snällare och då gäspar han. Och jag hinner räkna tänderna innan han stänger munnen. Jag tar av kopplet när vi kommer till parken. Vi sitter där i gräset och äter vår matsäck. Det är det gamla vanliga. Limpa med leverpastej. Musse äter upp min smörgås också. Medan jag tittar mycket noga på ett särskilt moln. Vi går vidare. Alla andra går om oss. Vi är hela tiden de som är längst bort. Först tar vi ett litet steg och sen gör vi en paus. Och sen ett steg till och en paus. Och så där håller vi på. Det börjar blåsa. Vi går i motvind. Det verkar som vi står stilla. Men jag tror vi rör oss. Musses öron smattrar som vimplar. Han blundar för att slippa få sand i ögonen. Det har slutat blåsa nu. Öronen hänger rakt ner igen. Jag har en kaka i fickan så
som vi kan äta. Jag håller fram den. Han tar hela biten i en enda tugga. Sen går vi vidare. Långsammare än någonsin. När vi svänger av åt höger ser vi huset där Musse bor. Gick det bra? Det är Musses matte som frågar. Jag säger att det gick mycket, mycket bra. Och Musse följer efter henne in. Ett steg i taget. Jag önskar att han var min. Här kommer Valdemar. Han älskar sin napp. Men en dag säger Valdemars pappa: nu får det vara nog. Nappar är för småvargar. Och så tar pappa Valdemars napp och klipper den i två bitar. Dumma pappa, tänker Valdemar. Och rusar till garderoben. Under strumporna ligger den. Den gröna nappen. Slurp. Pappa suckar. Och spolar ner nappen i toaletten. Grrr, varför ska pappor bestämma allt? Morrar Valdemar. Kryper in under sängen. Där är den. Den röda nappen. Lite dammig, men den smakar okej. Du är hopplös, stönar pappa. Slurp, säger Valdemar. Efter kvällsgröten undrar pappa om Valdemar kan passa lilla Linn en stund. Slurp, nickar Valdemar. Bra, säger pappa. Jag är strax tillbaka. Först slurprar de lite framför tv:n. Sen borstar de tänderna. Men när de ska lägga sig börjar Linn yla. Nappen borta! De letar överallt. Men Linns napp är försvunnen. Och Linn tjuter högre och högre. Då tar Valdemar sin napp och ger den till Linn. Äntligen är det tyst. Men Valdemar kan inte sova. Usch vad det slurprar. Och det är min napp som slurprar, suckar Valdemar. Då börjar det pirra på nosen. Han lägger tassarna på kudden, men då får han kli på svansen. Valdemar kan inte sluta tänka på sin napp. Nästa morgon frågar pappa förvånat: har du slutat med nappen? Är du stor varg nu? Ja, jag är stor varg nu, säger Valdemar. Och stora vargar bestämmer själv när de ska sluta. Slurp. Först var hon ingenting. Sen en boll i mammas mage. Nu är hon min lilla syster. Hon kan inte mycket. Hon kan äta, kräkas och bajsa. Och suga på min tumme. Och le så att man blir glad. Och sova. Nu sover hon. Kan du passa lillan medan jag hämtar tvätten? Frågar mamma. Gissa vad jag säger. Jag säger ja. Lilla syster bara sover och sover. Snart blir du stor, säger jag. Då kan du stå på ett ben. Då kan vi springa i kapp. Då kan du fånga en boll som man kastar. Så här. Ta emot.
Då vaknar hon. Åh, vad hon skriker. Jag hämtar vatten. Hon vill inte ha vatten. Jag trummar för henne på min trumma. Hon skriker ännu mer. Jag visar henne min sopbil. Hon viftar med armarna. Jag kittlar henne på magen. Hon skrattar. Nästan. Jag låtsas gäspa. Då gäspar hon. Så får hon suga på min tumme. Då somnar hon. Åh, vad hon är söt när hon sover. Min lilla syster. Nu har du varit duktig, säger mamma när hon kommer.